Marie var fortfarande liten, men började så smått få tänder och hade lärt sig några ord. Eftersom vi ofta gick promenader i parken kunde hon säga fågel, men det blev bara åe. Sedan kunde hon säga sova och Magnus, fast det sa hon åa och ajö. Stina, som var lycklig över sina barn, visade sin kärlek till sin familj genom att alltid vara till hands både för mig och våra barn. Nalle hade satt Han satt där i hyllan och beskådade alltsammans. En dag hade vi ett långt samtal. Nalle, hur mår du? Jo, tack, jag mår bra. Hur mår du själv? Jo då, jag mår bra. Jag har en fin familj och god vän i dig. Hur går det för dina barn? Jag är nöjd så långt. Jag hoppas det ska gå bra för Magnus i skolan och att Marie får några fina första år av sitt liv. Längre än så planerar vi inte just nu. Fast det är klart att man önskar dem ett långt och lyckligt liv. Jag förstår att du önskar dem ett långt och lyckligt liv. Det är en av förutsättningarna för att de ska komma och känna sig nöjda. Och man kan gå på en begravning med vetskapen att den som blir begraven har upplevt någon lycka i livet, så blir det så mycket lättare att acceptera döden. Men vad är egentligen lycka? Det finns flera olika stunder av lycka. Att vara omtyckt och känna att man är omtyckt är en form av lycka. Ja, det har du nog rätt i. Och att känna att man kan koppla av är en form av lycka. Koppla av är väl ingen direkt lycka. Det kan det vara, men jag menar inte att gå på bio eller sitta framför tvn, utan inte den typen av avkoppling. Nej, jag menar sitta i en skön fåtölj, gå igenom sitt liv och känna att saker och ting är bra. Men den formen av lycka är ganska ovanlig. Att känna att man har kollen på allting i sitt liv. Det är ganska sällan man träffar människor som är så lyckliga. Nej, det är väl någonting på gång som stressar lite alltid. Ja, det brukar vara så. En annan form av lycka är att träffa sin familj och sina släktingar och känna att man är några stycken som känner till varandra. Ja, som våran julfest till exempel. Ja, precis. En annan sorts lycka är att sitta lugnt och behagligt över en middag och veta att man har tid för varandra. Och det där med tid är ytterligare en lycka. Att ha så mycket tid att man är öppen för att göra saker, det är en fin lycka. Ja, den lyckan har jag upplevt några gånger när jag var föräldraledig. Att vara klar med allting och kunna sätta sig ner och bara lyssna på skön musik eller sätta på radion. Ja, det är gott nog. Och en ännu högre lycka är när man kan lägga sig i en bubbelpool, luta sig tillbaka och mäta lyckan i vad man vill göra härnäst. Kanske beställa en resa, eller starta ett företag, eller göra ett barn, eller bygga ett hus. Då har man tillgång till stor lycka. Så det är mycket lycka har jag aldrig haft. Säg inte det. Tänk när du gick i skolan och funderade på vad det skulle bli. Då hade du tillgång till stor lycka. Ja, då har du nog rätt i. Sen finns det ju små lyckor som kommer ofta. Mat och dryck är en lycka. Titta ut genom bussrutan när man åker till jobbet är en lycka. Känna vinden vina i håret när man cyklar är en lycka. Att kunna betala sina räkningar är en annan. Att inte tala om att kunna spara pengar till något eller ha en summa pengar på banken är också lycka. Ja, det är sant att har man lite tillgångar så ökar rörelsefriheten och i och med det uppfattar man sig nog som lite lyckligare. Din kärlek till livet, att kunna uppskatta och värdera sånt som kommer till dig, ger dig också möjlighet att vara lycklig. Du menar att man försöker vara medveten om att man har det bra när man har det? Ja visst, tacksamhet. Det är också lycka och lyckobringande. Kunskap är lyckobringande. Ja visst, att ha kunskapsmässig grund att verka utifrån. Att lyckas i strävan att uppfostra sina barn, ja det är en viktig sak. Det kan vi prata mer om, Nalle. När man är liten så är det ens behov som ska tillfredsställas i första hand. De här behoven, värme, näring, sömn och kärlek ska tillfredsställas hela tiden. Det är förstås prioritet nummer ett. Ja, och när de behoven tillfredsställs eller saknar tillfredsställelse, så skapas känslor i ökande eller avtagande grad. När barnet är hungrigt och får mat så blir det glatt. Och när barnet inte får mat så blir det ledset. Så där håller det på med spel mellan känslor och behov. Kärleken är viktig. Kärleken är mångfacetterad. När barn får kärlek blir de trygga. När de sedan blir äldre och de märker att världen är full av regler så behöver de lite tuffare kärlek. Man ställer krav på barnen och de får småningom ett eget omdöme. Och senare blir de självständiga och kan klara sig själva. Men sen skaffar de barn i sin tur. Ja, men det är också viktigt att vara medveten om att livet är mer komplicerat än så. Ta till exempel alla frestelser som väntar på vägen. Det gäller att kunna vara måttlig i allt man företar sig.
När du provar något nytt så är det lätt att du blir så glad att du vill fortsätta med nyheten i all oändlighet till du upptäcker att du mår dåligt av det. Och då kan det vara senaste laget att sluta. För vi människor är mer eller mindre mottagliga för tillvänjningsprocesser. Därför är det viktigt att vara försiktig med allt man företar sig i fråga om frestelser. Du tänker på alkohol och spel och sådant. Ja, det ljuva livet kan vara fantastiskt och fullt av angenäma upplevelser. Men jag varnar dig, låt det gå tillräckligt med tid mellan du ger dig in på nytt i en frestelse som du provat på. Om du vill upprepa en av de härliga frestelserna så se till att det inte blir så ofta att du behöver hjälp att sluta. För det är både osäkert och dyrt. Jag tänker på mina barn. Hoppas att de kan få ett bra förhållande till allt vad frestelser och synder heter. Jag tror att det kommer att gå bra, bara du är noga med att ställa krav på dina barn när de behöver det. Det förekommer mycket dåliga saker i samhället och det vill vi undvika att barnen tar del av till varje pris. Du behöver nog inte oroa dig ännu, men om några år så börjar Magnus att bli i den åldern att det är dags att vara vaksam. En viktig faktor är då att han har förtroende för dig och Stina, så att han trivs med livet på det viset som ni har det. Då behöver han inte söka spänning på annat håll. Det är naturligtvis viktigt att ni är öppna och pratar med barnen själva om de här sakerna. Ja, det har du naturligtvis rätt i, Nalle. Samtalet avtog och jag kände mig mycket nöjd med samtalet. Några år senare blev det dags att prata med Magnus om frestelser och dåliga saker. Han bedyrade att han inte hade för avsikt vare sig röka eller dricka. Fast att smaka på någon alkohol för att veta hur det var, det ville han kanske prova någon gång i framtiden, sa han. Och det var hans fria vilja att själv bestämma när han fyllt 20, kom vi överens om.